Det sägs att när Henry Ford införde det löpande bandet i sina bilfabriker i början av 1900-talet så var det många mekaniker som vägrade vara med. Tanken på att överge sitt hantverkskunnande för att bli en simpel kugge i ett stort maskineri, den tanken var helt enkelt motbjudande. Behövdes det 100 arbetare vid bandet så var fabriken tvungen att anställa mångdubbelt fler eftersom det bara var vissa som stod ut. Vilka var det som anpassade sig till det löpande bandet? Hade de en annan inställning till sitt arbete, till sina kunskaper? Kanske mindre yrkesstolthet eller bara mer av det som arbetsmarknaden idag så hett eftertraktar, flexibilitet? Kanske var de helt enkelt bara mer flexibla, mer böjliga. Jag kan inte gå i god för att den här berättelsen stämmer helt, men författaren Matthew B. Crawford berättar om den i en artikel i The Atlantis och skriver att i en av biografierna om Henry Ford nämns just hur svårt det var att få in de där första arbetarna till det löpande bandet. Idag har vi till stor del ett slags löpande band även i arbetslivet utanför fabrikerna. I hemtjänsten, skolan, socialtjänsten, kommunkontor, företag och myndigheter. Många uppfattar nog, precis som bilarbetarna i Ford-fabrikerna, att det finns för lite utrymme för, ska vi kalla det, hantverksskicklighet eller yrkesstolthet. Att då stress och psykisk ohälsa är den vanligaste orsaken till sjukskrivning kanske inte är så konstigt. Så går det att hitta arbetets existentiella värden, vilka de nu är? Vad är meningen med arbete och hur kan hantverksyrkena fungera som någon slags förebild för alla oss som tror att vi jobbar endast med huvudet och inte med händerna? Det ska vi diskutera i det här samtalet i regi av Region Jönköpings län och projekt Hemslöjd Humaniora. Med mig här har jag Bodil Jönsson som är fysiker och författare bland annat. Sociologen Bo Isenberg och Nirvan Richter som är möbeldesigner och utbildad möbelsnickare. Jag heter Lars Mogensen. Välkomna alla tre. Tack. Ja, men det är ett gott jobb. Jag tänker att det här handlar ganska mycket om. Vad är ett gott jobb, Bo? Och när känner du att du har gjort ett gott jobb? Alltså det är säkert väldigt svårt att definiera i största allmänhet. Sådär, utan det kanske man hellre bör bryta ner till specifika situationer. Till exempel till ens eget jobb om man nu råkar ha något sådant. Alla har inte det. Nej. Om man jobbar till exempel inom undervisning som jag gör, så är ett gott jobb skulle jag säga när man kan få studenter eller elever på nya tankar. Att de tänker någonting som de inte har gjort tidigare. De ser någonting kring samma problem som de inte har tänkt tidigare. Och gärna också att det är på lång sikt. Så att det inte bara är någonting plötsligt som dyker upp nu och som försvinner snart. Men du kan ha en känsla av att idag gjorde jag ett gott jobb. Mm, det kan jag definitivt ha när jag undervisar. Utan att i sträng mening veta så anar jag starkt om det har funkat eller inte funkat. Mm. Det tror jag alla lärare gör. Bodil, när känner du att du har gjort ett gott jobb? I många situationer liknande den du beskriver. Mm. Men också om jag får lov att göra saker färdigt. Mm. Om jag får lov att vara koncentrerad. Och sen har jag är rätt så introvert, så jag är väldigt beroende av att jag själv tycker att det blir bra. Mm. Och då kan det vara så enkelt, kanske i detta samtalet, som att jag får en ny tanke. Då känner jag att nu har jag gjort ett gott jobb, jag fick en ny tanke av någon av er. Det kan vara en belöning, det kan jag bli hög av. Jag är billig i drift på det. Och Nirvan Richter då, som möbeldesigner och så, hur känner du? Alltså, det viktiga tror jag i mitt arbetsliv, om jag lyssnar på er, det är liksom att jag får bestämma väldigt mycket själv. Jag är egen företagare och kan styra mitt arbetsliv ganska mycket. Självklart beroende av massa olika människor runt omkring mig. Så där på ett djupare plan så känner jag störst tillfredsställelse när jag upplever liksom att, alltså, om man kan uttrycka det med det här populära uttrycket att man är i sitt flow. Alltså att man gör saker, att man har gjort ett gott värv och sen, men man upptäcker efteråt att man har liksom inte varit där själv. Jag fick frågan en gång om du hade fått designa en möbel, vilken som helst, vilken hade du velat designa då av de ikonerna som finns? Och utan att tänka efter, för jag brukar försöka svara utan att tänka, så sa jag länstolen, som är då en ganska ikonisk produkt som vi har i vårt sortiment.
Och efteråt tänkte jag liksom, för det är ju jag som har ritat den. Och ändå i processen, om man är ett med det man gör så försvinner man liksom själv. Och efteråt så förstår man att, men vad var det som hände? Mm. Det bara kom till. Och det är oerhört vackert och oerhört befriande när man, när arbetet kan ta den vändningen. Mm. Det är ju intressant bland annat, för att då finns inte tiden. Nej, den då tid och rum upphör. Precis. Ja. Ja. Det, och det är ljuvligt. Det kan uppstå i undervisningssituationer ja, också. Ja, men det kan det. Och när man, man föreläser eller man undervisar på annat sätt och sådär. Och plötsligt så är tiden slut och man har just inte märkt av så mycket. Mm. Så då, det tror jag är ett väldigt gott tecken på att det har funkat. Mm. Jag tror dessutom att i princip alltid att sådana här saker är ömsesidiga. Så en klass och en lärare eller och de flesta som finns i en klass också. Att det är liksom en atmosfär som uppstår i ett rum helt enkelt. Absolut. Mm. Och man märker av det. Vi får komma in så småningom här då på hur pass mycket flow de hade vid det löpande bandet i Ford-fabriken. Men om vi liksom riktar in samtalet lite nu på det här med hantverk. Nu är ju du hantverkare i viss mån som möbeldesigner och snickare nere. Men generellt, vad har du för förhållande till hantverk och fysiskt arbete? Ja, alltså jag har i trängre mening eller vad man kanske sådär traditionellt eller konventionellt tänker om hantverk, så har jag nog inget förhållande alls och sådär, därför att jag är väldigt dålig med mina händer till exempel. Men däremot så har jag på särskilt min fars sida, min far och min farfar och min farfars far var möbelsnickare allihop. Oj. Mm. Så du blev det svarta fåret? Ja, när någonting hände där. Jag vet inte om det var till det bättre eller till det sämre. Så, men jag, framförallt för min farfar så har jag kvar en massa verktyg. Jag har kvar hans verkstad, jag har kvar hans arbetsbänk, jag har kvar hans möbler, en del av dem. Och jag kommer ju inte ens i närheten av det här. Jag vet inte hur jag ska göra med verktygen och sådär. Så att jag har mycket i min bakgrund och så, men jag har ingenting själv tyvärr. Det är så det. Jag tänker ni, redskapen finns det, men Bo vet inte vad han ska ha dem till. Nej. Men du har sparat dem? Ja, jag har sparat allting. Jag skulle inte våga slänga dem. Nej. Men vad betyder de för dig? De finns där bara som ett minne av farfar? Ja, de finns där väldigt mycket som ett minne. De finns där väldigt mycket också som, vad ska jag säga, att jag kan liksom beklaga att jag inte kan göra så mycket själv. Och sådär. Så det i sin tur kan kanske handla om också att jag egentligen inte har försökt, det ska jag också säga. Mm. Men, ja. Då har du kanske inte heller tänkt på att de är troligen ganska väl anpassade till varandra, de här verktygen. Att det har funnits en människa som har behövt alla dessa. Ja, det är det. Det är särskilt om min farfar som ju gjorde sina verktyg själv. Alltså, inte järnman sådär när det gäller hyvlar, rubbank och annat. Så, men han gjorde liksom handtag och vad det nu kan heta. Sådär. Han gjorde allting själv innan han gjorde möblerna helt enkelt. Men är det nästan som att du har dåligt samvete över att du inte... Ja, jo, lite åt det hållet. Men jag befriar mig med det att jag liksom inte kan göra så mycket åt det helt enkelt. Nej. Det är väl aldrig för sent om man vill. Nej, ja. Nej, det är nej, också men det sant, kan ju inte vara. En vacker dag kanske. Att jag, eller att jag kan passa vidare till mitt barn kanske. Sådär. Man vet inte. Sådär. Så att, Jag blir ibland ganska matt av det här att man tenderar att skilja tankar från arbete. Under en period av mitt liv i pedagogiska sammanhang så blev jag den som på något sätt förde slöjdens talan i skolan. Och det började med att jag hade hört en slöjdlärare säga, eleverna säger det är så skönt att komma hit för här slipper man tänka. Mm. Och efteråt gick jag och pratade med honom och sa, jag tror du på det? Och så började vi samtala om vad kräver det för att till exempel ha tyg och skapa en klänning eller en bit trä och lite redskap och skapa någonting av det. Och efterhand så utvecklade detta sig från min sida att det är ett mycket djupt intresse av det här med tanken i det man gör. Och sen har jag då som jag har jobbat på designinstitution alltså väldigt stark känsla för hur tingen talar tillbaka till mig. Alltså det här som handlar om att känna sig hemma. Vad är det som gör att jag känner mig hemma i mitt hem?
Jo, det är för att det har en historia som handlar om att då gjorde jag det. Eller då köpte jag detta. Men hela den kombinationen, det är som levande människor som talar till. Och det är klart att det blir ännu viktigare om du själv har tillverkat Absolut. Det här föremålet. Eller Absolut. Om du vet att det var din farfar som tillverkade. Ja, ja, ja. Mm. Ja, det är väldigt personligt. Mm. Mm. All anonymitet skulle ju bort då, kring sakerna man har. Men är du själv en sån som arbetar med händerna? Jag arbetar mycket i köket. Och arbetar med händerna. Har ingen bakmaskin. Jag är mycket teknikvänlig på alla möjliga sätt. Men somligt måste jag få göra med händerna. För annars finns inte brödet utan att jag har tagit i det. Det finns inte. Trädgård på samma sätt. Mm. Och Nirvana såklart. Nu sitter du och designar möbler för ett stort möbelföretag. Och sådär, men vad betyder det för dig, själva hantverket? Alltså i min skolning som människa och som yrkesman har det betytt oerhört mycket. Jag var ju som du, Bo, att jag gick KTH, en teoretisk utbildning, och älskade det. Och liksom bara fick kolla på bara, alltså, fantastiska lärare och alltihopa och kunde fördjupa mig hur mycket som helst. Det var helt otroligt. Men jag kände också att det var någonting som saknades. Jag har, så många av oss, man behöver bara gå någon generation tillbaka, så är det ju självhushållning som gällde. Min far kom från en liten självägande gård i Dalarna och jag har ju växt upp med, jag har ju sett linet på åkrarna och hur de har rötat det i bäcken och hur de har kardat ull från får och liksom hela processen från ax till limpa förstås när det gäller bröd och alltihopa. Och det har satt alltså oerhört djupa spår, någon slags mening och logistik som är en slags ryggrad i hela mitt förhållande till all materia. Sen, jag värjer mig lite grann också mot att saker i sig har något värde, för på ett sätt så kan man ge värde till alltihopa. På ett annat plan så känner jag en stor frihet i att släppa hela den tanken, hela den dimensionen, att saker i sig har något värde utan att... Som det som Bodil beskrev till exempel. Ja, att... lite grann så. Alltså, för det finns väldigt mycket i vår kultur nu att vi är, alltså, vi är materialister på ett sätt att, och vi sätter också värde i produkterna. Produkterna i sig har inget värde för mig. Utan det uppstår, men det var det du sa också Bodil, Absolut. I en relation mellan Absolut. Produkten. För, inom designvärlden pratar man om utmärkt svensk form. Jag frågar alltid utmärkt för vem. Mm. För om man är kunnig så kan man se glädje i det. Om man inte vet vad det är så liksom, då har det sitter liksom inte i produkterna i sig själv. Men produkten får ett värde så småningom i relationen mellan den som sitter i den eller som äger den eller tittar på den. Men den får också ett värde för dig som tillverkar den. För snickaren eller keramikern eller vem det nu är som... Ett värde i stunden. Liksom. Absolut, absolut. Men du, jag ska bara säga det här med, jag är ju inte hantverkare nu, men jag kände efter att jag lämnade husbyggeriet som en mycket större skala, gick ner i skala till möbler, så kände jag för att kunna göra trämöbler så måste man inte, men alltså det är väldigt, väldigt stor kvalitet att ha materialet i händerna. För att kunna rita riktigt i trä så måste man kunna skilja. Man måste ha en känsla i kroppen. Vad är skillnad på ek och björk och ask och allt? Det är helt olika saker liksom. Hur känner du skillnad på ek och björk och ask? Det är svårt att säga så här. Alltså, men försök. Björk är ganska enkelt. Man kan använda det och det är lätt att ytbehandla. Det kan vara svårt att hyvla för det är vresigt och det kommer kvistar i olika riktningar. Då plötsligt så vänder träriktningen. Ek är sprött. Man kan inte ha det. Om man böjer eken så är det väldigt ofta att man får stickor av den. Asken är oerhört stabil, bra till verktygskraft och det känner man liksom i kroppen efter ett tag. Furu är mjukt naturligtvis som regel. Och alla träslagen har oerhörda kvaliteter. Och i allmogen så var det ju ofta så att man använde samma... I en produkt så använde man olika träslag. För de hade olika egenskaper. I en stol till exempel kunde det vara tre träslag utan vidare. Fascinerande. Så att, för det har varit viktigt att skaffa det praktiska kunnandet för att sen kunna jobba att designa och rita möbler. Dels det och sen också efter min arkitektutbildning. Jag hade ju längtat efter att få lära mig material på tekniskt. Och i ett med Berkeley så gjorde man det. Man lärde sig konstruktionsräkning och alltihopa. Men det var väldigt teoretiskt alltihopa och ingen känsla liksom.
Så jag kände efteråt när jag skulle sitta och projektera hus och rita detaljer, och jag la min själ i det, det har jag alltid gjort. Men det, sen när jag kom ut på bygget så hände det liksom att byggjobbaren hade gjort på ett annat sätt. Mm. Och det frustrerande var liksom att de hade löst det bättre. Absolut. Och då kändes det liksom någon annan inkörsport, tack. Ja, ja. Jag måste bara fråga Niklas, får man säga på länets sammanhang att Nirvan jobbar på norrgavel? Vi är så jävla försiktiga med det i Sveriges Radio, men här kan man ju säga det, eller hur? Ja, bra. För det kan ju vara... Ja, men då har ni ju på olika sätt beskrivit ert förhållande så här inledningsvis till materialen då. Men arbete då, har arbete något... liksom existentiellt värde utöver att man gör nytta, man känner sitt uppehälle, så där man kan lägga in många olika saker i arbetet naturligtvis, socialt och så. Vad säger sociologen? Man kanske kan vända på det hela och säga att det finns vissa existentiella saker eller saker som är väsentliga för människor i livet, och då kan ju vissa arbetsformer uppfylla sådana krav, kanske man kan tänka sig. Till exempel att utföra ett arbete väl, som vi pratar om mycket här nu. Det är väl liksom en kärna i någon slags allmän definition av vad är hantverk för någonting. Och att kunna erbjuda någon annan en materiell produkt eller en insikt eller vad det nu kan vara för någonting. Då tror jag definitivt att man kan tala om någonting, att det finns någonting som är liksom väsentligt viktigt för mig som människa. Men jag tänker också att det blir ofta mycket tal om liksom arbetets existentiella dimension. Så man kan ju tänka sig lite andra saker som kan vara lika viktiga. Att arbetet till exempel kan skapa struktur och ordning i livet. Va? Och då kan man också tänka sig att man har lite enklare arbeten. Som också kan vara med och skapa struktur och liksom en ordning i livet. Sådär, så att man liksom kan orientera sig. Man kan liksom överblicka sitt eget liv och kanske ett samhälle och så vidare. Och sådär. Men det är en liten annan sak. Mm, mm. Ja, alltså det här med struktur, det handlar ju också då om rytm. Rytm tror jag är oerhört viktigt för oss. Vi kan stå ut med mycket stress bara vi har rytmen. Och det är klart att arbete kan fylla det, men jag som nästan alltid för över allting till tid. Jag tänker att arbete har faktiskt en riktning. Det är lite som charmen med tarmen. Det finns en riktning och det är framåt. Man gör inget arbete för nuet är redan borta. Utan man gör det för det som ska komma sedan. Man behöver inte tänka på det, man kan vara mitt inne i det, man kan vara alldeles tidlös. Men effekten av ditt arbete, det är framtiden, och så är det därmed att om du slutar jobba, eller slutar, vi behöver inte hålla oss till lönearbete, om du slutar handla, så är det en stark markering av att du inte tror på framtiden. Det är mycket existentiellt. Mm. Det är som livet själv. Mm. Varför gör vi så mycket hela tiden? Good question. Ja, men, och vi vill ha återkoppling naturligtvis. Men det är inte bara det, utan det är faktiskt den här tidens manifesterande inuti oss. Ta varandra i handen, titta varandra i ögonen. Inte för stunden bara, utan för att peka framåt. Så då kan även ett ganska enformigt, okvalificerat arbete ha ett värde av att absolut. Du gör någonting, du har absolut. En rytm, en rutin. Särskilt i ett Sverige av idag där vi har tagit den så kallad politiska arbetslinjen, och sen har vi fått det som hjärnspöke i oss, och de som inte får vara med i arbetslivet, de är så markant satta utanför. Vi markerar ju att vi vill inte ha dem. De hör inte hit. Det är det bland det mest hjärtlösa jag kan tänka mig. Det är verkligen så. Och samtidigt så är det ett oerhört begränsande synsätt. Men vi lever i den kulturen. Absolut. Det är verkligen så. Självklart, arbetet har en existentiell betydelse. Varför skulle vi annars... Alltså allt i livet har en existensbetydelse. Allt utan undantag. Och det är inte alltid så viktigt vad vi gör, utan av vilken kraft vi gör det. Och att vi gör det verkligen, som jag sagt tidigare, helhjärtat.
Just det, du pratade om struktur och ordning. Och det är ju jättebefriande. Och där kan ju arbetet vara till hjälp. Och där skiljer inte jag på teoretiskt arbete. Eller överhuvudtaget, man lyfter sin kropp på morgonen. Man tvättar sig och går till jobbet. Den rytmen som man får, det är en oerhörd hjälp till människor. Det är ju också en utmaning om man inte har den. För då jag kommer upp i den åldern, jag är 60 plus nu, där många av mina vänner liksom börjar prata om pension och alltihop. Och i min värld så existerar inte det. Jag har ju ynnesten att få jobba med det jag älskar och jag ser inte något alternativ som känns bättre. Och jag ser också att arbetet är en hjälp för mig att, alltså jag slipper tänka så mycket på att ta hand om mitt liv, utan jag mår bra. För jag har den här rytmen, jag träffar människor, jag kan glädja människor med det jag gör ofta och jag får, nej men det är fine. Det låter lite som att ni cyklar på en enhjuling. Förstår du vad jag menar? När du slutar cykla så alltså det är en riktning. Alltså ja, nej jag känner inte det som enhjuling, men om jag hakar på det här med övergången till pensionsåldern så är det ju många då som råkar ut för att de tycker tiden går så fort. Kan inte vara fredag idag igen, det var nyss fredag, kan inte vara jul nu igen och så. Mm. Och så frågar de mig varför tiden går så mycket fortare och så säger jag förstås som den fysiker jag är att det gör den inte alls. Men du har tappat det du fick som bieffekt av arbetslivet och som du inte tänkte på. Precis. Nämligen arbetsdagen, arbetsveckan, avståndet mellan semestrar. Och då är man tvungen att uppfinna en egen rytm och det går att göra, det är inga problem. Men bara man får den tanken i huvudet, jag måste ha en rytm. Och det är säkert väldigt primitivt i människan att vårt behov av rytmer. Mm. Och sen också så finns det en paradox i det också förstås. För även om rytm och alltihopa är oerhört befriande och strukturerande i ett människoliv så är det också en utmaning att våga släppa sina rytmer och se, men vad händer då? Och öppna upp för det som händer om man inte har den här rytmen, den här inordningen. Mm. Och sen möta det. Ett ord ni har nämnt här, det är att göra saker och ting helhjärtat. Är det det som är någonting som spelar in i arbetslivet idag, att vi inte har möjlighet att göra saker och ting helhjärtat av olika anledningar eller? Ja, det tror jag är ett grundläggande problem för väldigt många människor, även för de som jobbar och inte gör någonting annat än att jobba, därför att man ofta inte jobbar liksom enligt så som man själv skulle vilja göra, och det behöver man förallt inte alltid göra, men man måste liksom ha någonting att säga till om i sitt eget arbete om man ska liksom sätta sin, när man investerar liksom sin person och sina talanger och vad det kan vara för någonting, så det tror jag. Att allting väldigt mycket i arbetslivet idag definieras av någon annan eller av olika processer, olika strukturer, alltså olika abstrakta enheter som där det ofta inte finns någon person där man kan peka på att det är han eller hon som liksom definierar någonting. Och det tror jag är ett problem som väldigt många lider av, att man inte riktigt kan peka på vad är liksom riktningen eller vad är meningen med det här. Va? Och, så. Och vem är det som liksom, definierar vad jag faktiskt ska göra för någonting, va? Och varför. Det tror jag är ett sånt sak som väldigt många lider av. Du använder ju ett speciellt uttryck där, helhjärtat. Det betyder ju, det finns ju två betydelser i det. Helhjärtat, dels att man gör någonting till 100%. Men nästa också, att man har hjärtat med. Att man gör sitt arbete som en kärleksakt. Och jag menar verkligen det. Och man har den potentialen har man ju faktiskt oavsett vad man gör. Och sen också att man gör bara det som känns rätt. Och inte och lämna bort det andra. Alltså. Det är en fin tanke, men det är såklart inte så lätt att ta det beslutet i alla arbetsliv. Att så att säga lämna bort det oönskade. Eller väl... alltså, det är ingen som har sagt att det är lätt. I vissa situationer så är man... jag tänker till exempel på Maslow, behovstrappan. Mm. Man får ju täcka sina behov i olika nivåer. I vår kultur, med vår överkonsumtion och alltihopa, så är det min mening i alla fall att hos de flesta människor i vår kultur, att det finns, eller många i alla fall, har mycket större möjlighet att välja än de utnyttjar. Det är min känsla. Jag tror om det. Ja, jag vill...
det vet jag. Det är klart att du har rätt i det. Jag skulle vilja backa lite grann och titta på det här med det helhjärtade. Alltså det helhjärtade, om vi tar några standardsituationer. Utbildning, vård, omsorg, de vanligaste människa mot människa situationerna, så är det ju där som det egentliga arbetet finns. Och så var det från backa till 1900-talets början och framåt och fram till 50-talet när jag växte upp och så. Sen har vi blivit lite överciviliserade. Det är därför tror jag vi sitter och pratar om detta som en bristvara. Att få jobba med hjärtat och få finnas i mötet för alla överstrukturer i övercivilisationen handlar om strukturella varianter av den egentliga verksamheten, nämligen mötet. Och då fjärmar man sig från det. Så att din överraskning av att man använder träet på ett annat sätt än vad du kanske hade tänkt dig i din konstruktion, det är en variant. Men det var ju ändå två varianter på samma tema. Det skulle bli en produkt och det blev en produkt. Men om man styrs av strategier från de som inte har förstått mötet som, inte bara mötet som kärna, utan mötet som den egentliga verksamheten. Alltså man säger att överordningarna, de är ju till för mötet, det är inte tvärtom. Mm. Och då kan man ju bli väldigt störd och styrd, särskilt när det här manifesterar sig i de datorsystemen som inte tar hänsyn till karaktären på jobbet i den här mänskliga sektorn. Det är... Jag tror att mycket av den här, det som du pratar om här, Bodil, med liksom styrning eller ja, just abstrakta strategier, eller varje fall där man som den som är den som utför arbetet så inte riktigt vet var beslut fattas någonstans. Så, alltså det där har kommit att få, det äger ofta ett eget liv, det där. Absolut. Som man ofta inte kan förstå sig på. Mm. Alltså det ligger långt borta, besluten fattas någon annanstans, det går inte att förstå varför. Och sen är jag då den som antingen ska jobba med en träbit eller jag ska träffa liksom gamlingen på ålderdomshemmet eller jag ska jobba på förskolan och så vidare. Och jag får ofta göra så gott jag kan. Men jag är ofta väldigt kringskuren av olika saker. Hänger det ihop med begreppet virtualisering som du använde när du skrev en essä om de här sakerna för något år sedan? Virtualisering är det som ja, jag tror liksom. Att det är ju då går ju tillbaka till den här som du nämnde i början, här, Matthew B. Crawford som pratar om det här. Han pratar om virtualiseringen som ett nytt löpande band eller parallellt löpande band till det där man byggde bilar en gång i tiden. Och så. Där folk sitter vid datorer och utför vissa arbetsmoment och man har ofta inte en susning om vad som har skett precis före eller vad som kommer att ske precis efter. Och det är också ett abstrakt löpande band. Va? Biltillverkningen i Detroit hade något konkret över sig. I alla fall man kunde åtminstone se löpande bandet. Men det kan man inte göra nu. Nej. Mm. Mm. Nirvan, kan du berätta? Du har ju beskrivit hur du efter KTH skaffade dig möbelsnickarutbildning. För att få detta i händerna och få det i kroppen. Och ibland kan det vara liksom, kanske en lite romantiserande bild av hur viktigt det är att med hantverket och kopplingen mellan redskapen och människan. Men om jag förstår saken rätt så du jobbade med Carl Malmsten världen och de möblerna, men det var liksom, du nådde väldigt långt men kände att det var inte riktigt rätt ändå. Alltså, när vi sitter och pratar här så pratar vi på i olika perspektiv. Och det finns ett makroperspektiv som är oerhört viktigt i ett samhällsperspektiv. Jag har ju mer jobbat i ett mikroperspektiv på ett personligt, med ett personlig utveckling. Och då menar jag inte någonting privat alltså, utan personlig utveckling i existentiellt perspektiv och som får avtryck i allt jag företar med och allt jag kommunicerar i mitt företagande också. I den där processen så har jag sällan haft målet helt klart för mig, men jag har haft en känsla i stunden vad det är som jag behöver och haft modet att inte gå de förtrampade vägarna. Efter en KTH-utbildning så sitter man på arkitektkontor och sen så fortsätter man där och det var jag också på väg att göra. Jag upptäckte liksom att redan efter ett halvår så liksom började jag titta på klockan och kände att det var någonting som skavde. Och då beslutade jag mig för att gå ner i skala och jobba med händerna. Men det var inte så att jag visste precis vad det skulle vara. Och jag kommer ihåg, jag började på Komvux efter KTH.
Och det kräver ett visst mod, för jag visste inte vad det skulle leda. Jag kommer ihåg när jag stod vid en plan och riktvivel i Upplands Väsby med lysrör och jätteäckligt ljus och alltihopa. Liksom. Ska jag stå så här resten av livet? Mm. Och jag visste inte, men jag visste att just nu så är det det som jag ska göra. Sen gjorde jag den här jubileumsutställningen om Carl Malmsten och läste in mig på vad Carl Malmsten stod för. Och kände att det var väldigt mycket i det som han stod för, bland annat om slöjden, hans utveckling av slöjden. Som det fanns mycket i vår tid att lära av. Sen tyckte verkligen att Carl Malmsten hade ett romantiskt förhållande till hantverket. I hans liv, och det har jag helt respekt för, så var det en dörröppnare. Han sa att han såg sig själv stå vid hyvelbänken i en liten lärlingsplats på Östermalm, tror jag, in och källare. Så blev han plötsligt lycksalig och livet kom tillbaka till honom, livsglädjen och alltihopa. Och då hade han försökt, och han hade varit instängd 10 år i vanliga grundskolan och tyckte det var pest och hade läst ekonomistudier på högre. Men nu hittade han verkligen hem. Och sen så stannade han på något sätt där, och det var väl bra också. Han satte ju flera skolor i verket Nyckelviksskolan. Men var det lite så för dig också när du hade lärt dig det där hantverket då? Samma känsla av att... Alltså jag kommer ihåg när jag, första gången jag renoverade en läxanstol som hade stått i källaren och var helt rutten och alltihopa. Jag var helt, och det här var eftertekniskt, jag var helt euforisk. Och det var verkligen en insikt att det kunde bli en ny stol av trä. Jag kunde byta ut ryggpinnar, jag kunde liksom skarva på till och med längdträ i ett stolsben och sätta en ny stolsits. Och så var det en stol som levde vidare. En stol som var förmodligen 150 år gammal. Och det var inte bara, det hade inte liksom med att visa upp en färdig produkt, det var inte på det planet, utan det var verkligen en aha-upplevelse för mig att, ja, på något sätt att man kan med händerna, man kan skapa, och jag tyckte inte om slöjden alls, för det var alldeles för mekanisk i skolan, men det var verkligen en upplevelse. Och den känslan sitter i än idag? Ja, fast den är inte romantisk. Och jag känner också, jag romantiserar den inte. Jag känner också att ja, den var bra på det stadiet. Jag är fantastiskt glad att jag fick den upplevelsen. Men det var inte, jag insåg också liksom att det var inte det jag sökte efter i livet. Alltså man blev inte salig med sin hyvel eller sin... I stunden var jag det, och det var jättefint. Men sen så öppnas en nya perspektiv. Det är det som är det vackra, när man har förverkligat någonting så öppnas en ny möjlighet. Mm. Anna Christensen har en fantastisk berättelse om det. Lunda jurist, kolonist i Stockholms tidningarna. Hon hade ett oerhört skarpt intellekt och jag hade väldigt glädje av samspelet med henne. Men hon beskrev i en bok som heter Medan handen arbetar vidgas blicken. Så beskriver hon vad som hände med henne när hon hade bestämt sig för att hon skulle restaurera en gammal soffa. Och hon hade ingen som helst erfarenhet av det. Hon fick lära sig allt från grunden. Och det var naturligtvis oerhört ineffektivt sett ur alla andra perspektiv än att för henne var detta just då väldigt viktigt. Det var det viktigaste hon kunde ha sitt liv till. Att förstå sig på hur det gick till och lära sig det genom att göra det. Ja, det är verkligen. Och motsatsen finns ju också. Människor som har jobbat med händerna. Och när de får möjlighet att med teoretisk skolning så öppnas helt nya perspektiv för dem. Så det är olika för olika människor och är för samma människa olika livsfaser. Just det. I den här serien så undersöker vi just kopplingen mellan tänkande och intellekt. Å ena sidan och handen och kroppen. Liksom, kopplingen mellan hand, tanke och hand och sådär. Du måste ha sysslat en hel del med det också i ditt arbete som när det gäller rehab och så, Bodil, eller hur? Vad finns det för koppling mellan hand och tanke? Ja, det lättaste är ju att börja reda ut för sig själv. Vad är det som handen vet, men som jag inte vet, mer än via min hand? Alltså det är ju handen som vet vad jag ska klia mig till exempel. Det är handen som vet... Det är så svårt att borsta tänderna på någon annan människa, men handen är väldigt duktig på det. Så där är en oerhörd koppling i det, och jag har ju såna här egna egenheter som till exempel att vissa brev kan jag bara skriva för hand. Det bär mig så oerhört emot, fast jag liksom sitter och knattrar större delen av dagen.
Så när det är tillräckligt känsligt så måste tanken på något sätt när den formar sig på papper, ja, så ska den ha gått vid. Ja, det är så vackert att jag känner det när jag berättar om det. Och håret reser sig på armarna på mig. Ja. Ja. Det är jätteviktigt. Ja. Vad tänker ni? Jag tror också att alltså det här att man kan ju, som när man jobbar professionellt så kan man då förkova sig i litteratur och lära sig en massa saker. Så här, men det är själva liksom när man ska gå in och gestalta någonting eller jobba med människor eller jobba med ett fysiskt material som det blir verkligt intressant. Och det är också då som man dels kan utnyttja de kunskaper man har, men det är också då som kunskaperna kommer till korta. Att man märker att det är ofta saker som man inte kan. Och då får man liksom lösa problem för stunden, till exempel om man undervisar. Så kan man ibland inte svara på frågor, men man kan resonera sig fram till ett svar som verkar rimligt på ett problem som en student har frågat om, till exempel. Och så. Och jag tror att alltså ibland finns det nog någon föreställning om att hantverkare strävar efter perfektion och så. Och så kan det säkert ofta vara. Men jag misstänker att en strävan efter perfektion kan också vara ge upphov till stress och missnöje. Så där, därför att det inte det går att uppnå väldigt ofta. Därför att ett fysiskt material inte låter forma sig så som man vill. Eftersom de människor som man jobbar med på förskola eller skola så där, inte riktigt är med på noterna. Eller inte vill göra så som man först tänker att de borde göra. Så. Vi hör med möbelsnickaren. Är det alltid målet perfektion? Eller kan man tänka good enough? Jag brukar säga till dem i mitt företagande också att good enough, att vara nöjd, för det är ofta någonting som finns i näringslivet, inte minst att man ska aldrig vara nöjd. Jag säger, visst ska man vara nöjd. Exakt. Man ska verkligen vara nöjd. Men i formprocessen, där är det perfektion som gäller. Mm. Absolut. Och i konstnärskapet och i arbetsglädjen. Sen, perfektion är ju inte något absolut begrepp, självklart inte. Men att man känner själv, att man gör sitt yttersta hela tiden. Det är där som själva kvaliteten och potentialen till att bli lycklig sitter, känner jag oerhört starkt. Men då måste du ha en chans att få nå den där perfektionen. Du kan inte bli hindrad av något korsande löpande band eller någon arbetsgivare som hittar på något annat helt plötsligt, eller? Nej. Fast det finns ju inte några ideala tillstånd, eller vi ser dem i alla fall inte som ideala i vår verklighet. Vi stöter ju alltid på utmaningar och det tillför ju också någonting, att möta utmaningar och se vart det leder. Men att man är 100% i att möta utmaningen då. Mm. Vad menade du? Jag måste fråga Bo, du skrev en essä om detta, jag återkommer till den. Människan är hantverkare till sitt väsen. Ja, det minns jag nog att det var en rubrik som jag inte själv satt. Nej, då sa jag. men det genomsyrade texten på något sätt. Att hantverkaren som förebild och inspiration, så där, även för de som inte jobbar med händerna. Ja, alltså att jag tror att om man talar om hantverk som en mentalitet eller ett sätt att förhålla sig till andra människor eller överhuvudtaget vad man gör för någonting, om man bakar bröd eller man tillverkar möbler, ritar dem och ta fram dem och så vidare. Och så där. Eller jobba med människor och så. Så tror jag det finns någonting som liksom förbinder de här olika handlingarna eller verksamheterna. Och så. Och det är just att kunna göra saker och ting så bra som möjligt. Att göra saker och ting så väl som man bara kan göra det. Och så. I den bemärkelsen så kan man säkert tala om perfektion. Och så. Det var inte riktigt det jag var ute efter tidigare. Mm. Så. Jag menade mer perfektion i form av ett resultat och sådär som jag tror är väldigt svårt att uppnå ofta och som kan skapa lika mycket frustration som att det kan vara någonting som retar där framme i framtiden så att säga. Så att om man talar om hantverk som en ande eller mentalitet så tror jag att det skulle kunna vara tillämpbart på väldigt många områden. Men där det tyvärr ofta kringskärs då av olika krav som man hittar på företag eller på myndigheter i form av vinstkrav eller det kortsiktighet. Hantverk är väl ofta en långsiktig fråga, vad misstänker jag? Det kan ju säkert Nevan svara på bättre och sådär. Men att man jobbar kanske ganska långsamt om man jobbar långsiktigt. Va? Så. Mm. Alltså, om man försöker trampa upp nya stigar så möts man ju alltid av människor som säger att det går inte. Det har jag känt väldigt starkt under de 20 åren, 25 åren jag har hållit på.
med den kvaliteten som jag eftersträvade, så sa de att det är romantiskt, det är orealistiskt att tro, det finns ingen som köper de här sakerna. Och jag kände liksom, men jag gör mitt yttersta och jag tar man naturligtvis in de variabler som finns nu. Och så försöker jag verkligen att vara oerhört tydlig och kommunicera till andra människors längtan. Och testade först om jag fick någon respons. Och människor förstod ju. Och när jag märkte att människor förstod det som jag längtade efter, så vågade jag börja ta risker i livet och började investera i den här idén då. Men från början så var allting helt omöjligt. Mm. För vi hade lämnat den tiden. När vi kom ut till snickerinjen som sa det, så klappade de Maria som jag jobbade ihop med henne på axeln. En flicka lilla. Så här slutade vi göra på 1950-talet. Mm. Så var det. Mm. Motigt. Ja. Ja, eller utmanande. Mm. Mm. Jag hade en gång en arbetskamrat som har formulerat det i en dödsruna, därför minns jag det. Han var vän med människorna och vän med tingen. Han kunde hantverksmässigt till en människa med en svår funktionsvariation uppfinna någonting som han kunde förutse skulle bli till en väldig hjälp för den människan. Det var ofta inte något som den människan hade kunnat formulera själv. För man vet ju inte alltid vad man vill ha. Man vet vad man kan göra när man får någonting som man skulle kunna vilja ha. Den här genialiteten som Ingvar besatt, den var så stark, för han kunde inte alls uttrycka detta i ord. Mm. Utan jag fick agera lite skyddsängel till honom och se till så att han fick lov att vara i fred för att skapa detta. För omvärlden har ju inte så mycket förståelse för detta, men när man har sett effekterna av detta. Och bland annat var det Ingvar jag tänkte på när jag såg om dina verktygstavlor. Att han hade verktygstavlor som var så väl anpassade för det han kunde göra. Och som han inte hade klarat sig, hade han inte haft sina verktygstavlor, så hade detta aldrig kommit andra människor till godo. Det är stort. Inte det du pekar på här också, att det är ett uttryck för empati. Absolut. Gott hantverk också är ett uttryck för empati, att man förstår en annan människa eller att man förstår ett material kanske. Att kunna sätta sig in i någon annans eller något annats egenskaper. Mm. Alltså detta var ju väldigt starkt individuellt. Va? Sen kan jag tänka mig att det här utöver den rent individuella delen så kan man säkert komma på empatiska tankar, kan det födas en produkt. Som inte riktar sig mot en speciell människa utan mot människor i en viss situation eller en speciell grupp människor. Kan det finnas ett inslag nerven av empati när du försöker formulera, visualisera en stol som människorna ska tycka om att sitta i? Absolut. Vi pratar om det, kärleks, att göra saker helhjärtat, att göra med hjärtat, det är precis det handlar om. Om man bara jobbar med design som ett utifrån perspektiv och liksom att det bara ska vara estetiskt tilltalande, så känns det rätt ytligt och trångt. Sen handlar det om att gå ner i kroppen och verkligen, och där handlar det också om medmänsklighet och kärlek. Att jag njuter av att kunna stödja olika människokroppar med de möbler som jag gör. Mm. Absolut. Mm. Du beskriver också, tal om empati tänker jag här, eller att leva sig in i Bodil, i den här boken som du nämnde, medan handen arbetar, vidgas blicken, den är flera författare. Anders Enmark och Anna Christensen och du berättar om ditt eget arbetsrum till exempel hemma där du hade hjälp eller ett tätt samarbete med en snickare. Mm. Berätta, hur gick det till? Jag är väldigt slarvig. Och det fick jag höra av mina föräldrar när jag växte upp, och de lyckades aldrig lära mig någonting annat. Och vart efter som jag sen själv fick barn så fick jag försöka vara något mer ordentlig så här för att vara förebild för mina barn. Men till sist så accepterade jag att jag är grundläggande slarvig. Jag glömmer nycklar, jag glömmer plånboken, jag glömmer allt möjligt. Och det beror på att jag tänker på annat. Och till sist kom jag så långt så jag tänkte att ja, men då är det väl så jag är då. Så då får jag väl leva med detta då. Och då tog jag bland annat hjälp till att inreda mitt eget arbetsrum hemma.
Och det kräver att mitt arbetsrum har en massa tillgängliga hyllor och fack som jag liksom kan röra mig mellan. Och med det håller jag en rimlig ordning fram till dess att jag ramlar in i någonting där jag blir så absorberad så jag glömmer vad jag håller på med. Och då börjar oordningen växa kring mig fram till en viss gräns då jag inte längre hittar. Och då inser jag, nu funkar inte detta längre, nu får jag ha lite ställtid. Och så sorterar jag in det i facken och så kan jag komma vidare. Men det betyder oerhört mycket för mig och jag hade aldrig kommit på den beställningen och det fantastiska samarbetet som jag hade med en kvinnlig möbelsnickare. För hon fick mig ännu närmare att uttrycka hur jag egentligen ville ha det. Genom hennes eviga frågor tyckte jag då, vill du ha det så eller så? Ska du ha det så eller så? Som jag då inte hade tänkt på i detalj var jag inte. Ja, men det finns ett uttryck i vår kultur, den grå vardagen, som jag tycker väldigt illa om. Jag känner när jag gör mina förvaringsmöbler att jag verkligen gör det till människor att förvaringen av de föremålen som vi har omkring oss som vi behöver använda, som exempel ditt arbetsrum, att göra det så vackert som det någonsin går. För ungefär som den japanska teceremonin, alltså det handlar om att dricka te, men det handlar inte om att dricka te utan det handlar om att öka upp sin förfining och sin närvaro och njuta av varje dag och även de materiella sakerna kan vara en hjälp i det sammanhanget. Att omge sig med få saker så livet blir enkelt, men att göra dem så vackert som det någonsin går. Någon slags medveten närvaro kanske? Absolut. Absolut. Det finns ju många som tycker liksom, att det syns inte, vi stoppar in det i skåpen så det gör ingenting, men det sitter ju i vårt system. Vi har talat om detta, du var inne på det tidigt, Bodil, om hur tingen är viktiga för oss i vårt liv, därför att de berättar historier, eller de vi minns genom dem och sådär. Men om jag förstår dig, Nirvan, så är det viktigt att tingen har en god kvalitet, att de är välgjorda och så. Men finns det någon motsättning där mellan, kan liksom en skräpvas från en lågprismarknad som man fick av den där flickvännen den där gången ha samma värde som någonting som är hantverksmässigt välgjort? Om det är berättelsen om ens liv liksom? Alltså svaret är självklart ja. Det kan ju alla intyga. Och samtidigt så känner jag också att det är en stor befrielse att ifrågasätta det, att ge materiella föremål så stor betydelse. Jag menar inte att de är oviktiga på något sätt. Det är klart vi ska ha möbler och husgeråd och sånt där som är funktionella och vackra, absolut. Men det är inte det som är avgörande för kvaliteten i livet. Det finns en rolig anekdot med en zenmästare, en munk, som var hos en rik man. Och rika mannen hade ett stort palats och zenmunken hade bara sin bönebok då. Och så började det brinna och den rike mannen, han var ganska avslappad. Men zenmunken sprang alldeles hysteriskt liksom efter sin bönebok. Så det har liksom ingen betydelse om man äger mycket eller lite, men liksom den där friheten från sakerna. Jag tror att i alla fall i mitt liv har det hjälpt mig. De är både viktiga och totalt oväsentliga. Ja, men det är fascinerande, för här sitter vi med en person som ritar oerhört vackra möbler, dyra möbler så att säga. Vid inköpstillfället är de dyra i alla fall. De kostar mycket. Använder du många år så blir de billiga på sikt. Men som samtidigt säger att tingen är inte så viktiga. Nej, men det är verkligen så. Det är verkligen så. För det finns ju många som använder inredning som ett sätt att förverkliga sig själva och det är liksom inget smart. Det är liksom inte framkomligt. Det finns alldeles så mycket av det i vår tid. Men ändå, tror ni, om vi nu har talat om att hantverkstänkandet kan genomsyra även andra slags arbeten än själva hantverket, handarbetet. Kan det finnas någon slags renässans för hantverkstänkande i undervisning och andra jobb? Eller är vi förlorade till slit och släng och billig konsumtion och uppdelningen av liksom tänkande designers i Europa och sen så maskinskötande arbetare någonstans långt borta som tillverkar de här billiga grejerna. Alltså designers finns det ju inte bara i västvärlden och sådär, eller de som i någon mening jobbar framförallt med huvudet och sådär, utan de dyker ju naturligtvis upp överallt och så. Men är det som någon slags renässans eller för det här hantverkstänkandet som jag tycker jag hör er beskriva att det är viktigt att vi har lite tappat bort då. Vad tror ni? Alltså, man kan ju bli såklart romantisk och nostalgisk, men det är inte det jag menar. Men...
Nej, men jag tror att vi måste inför robotiseringen fundera på det vi kan se hittills av vad har robotgräsklipparna gjort med människorna? Vad har robotdammsugarna gjort med människorna? Har man vid det här laget upptäckt hur urbota dum den gamla dammsugaren var? Man fick göra allting själv. Det enda den kunde det var att suga damm. Man fick plocka fram den ur ställskåpet. Man fick gå omkring ibland i timmar för att se efter vad det var smutsigt. Och lite så jag tycker det är intressant att fundera på vad gör människor då istället? Istället för att romantisera om detta så säger att vi kommer att ha allt mer teknik mitt ibland oss när vi samarbetar med andra människor. Och vi kommer att ha val som våra förfäder inte hade. De var låsta till hantverket. Det var den enda framkomliga möjligheten. Kommer vi att kunna känna starkare empati? Kommer vi att kunna bli mer noga med att få fullfölja det vi håller på med och känna arbetets glädje? För mig är detta väldigt öppna frågor. Vad tror Bodil Jönsson, vad tror ni av en riktig? Så vi har pratat mycket om arbete nu och det, när vi pratar arbete så ser vi på något sätt i vår kultur att först är vi studenter och sen är vi familjeförsörjare och så slutar det där. Efter när man har försörjt sig så mycket som man liksom har skapat sin plattform så har man som, i vår kultur i alla fall möjlighet att gå ut och förverkliga sina visioner. Och visioner har inte alltid att göra med att tjäna så mycket pengar som möjligt utan det är förverkligande av någon form av livslängtan eller dröm. Många gör, flera gör det ju först när man pensionerar sig. Lite sorgligt kan tyckas men alltså, man gör det på olika sätt. Det allra vackraste med att få möjligheten eller ta möjligheten att förverkliga sina visioner det är liksom att insikten att livet blir inte annorlunda av det heller. Och då har man ju ett val. Ändra att man hemfaller åt bitterhet och tycker att livet är fel. Eller att man blir nyfiken och frågar om det inte ens är ett förverkliga visionen, vad är det då? Och då kan man gå in i nästa fas med, ja, kallar det livsvisdom eller att möta döden helt enkelt. Och då menar jag inte på ett negativt sätt utan på ett aktivt sätt. Och ta med sig den dimensionen i sitt vardagsliv. Alltså jag har nu varit pensionär i 8 år. Och jag har nyss kommit på att jag kan inte se en enda 8-årsperiod i mitt liv då jag har utvecklats så mycket. Och jag säger detta trots att jag har varit universitetsarbetare i 46 år. Jag har alltså på något sätt haft alla friheter i världen, har jag trott. Men det har jag inte, för antingen har jag haft chefer eller har jag själv varit chef. Och jag har varit inordnad i att arbetsplatsens möjligheter ska utvecklas så bra som möjligt. Aldrig till att ta hänsyn till var är jag själv just nu i min intresseutveckling. Och nu lite retroaktivt har jag kommit på för dessa 8 åren. Jag gör ju precis det som jag just nu är engagerad i. Det är väldigt spännande. Du har något att se fram emot. Alltså jag ska ju inte pensionera mig. Jag försöker leva ditt liv här och nu också. Ja. Och det... Nej, men det är ju det med den dimensionen så går man emot en ljusare framtid, låter töntigt alltså. Men alltså att livet blir enklare och det är någonting som jag har längtat efter i mitt liv. Nirvan Richter sist i detta samtalet om ett gott jobb. Nirvan Richter som är möbeldesigner och utbildad möbelsnickare och på Norrgavel. Ska vi säga. Och stort tack till dig, tack till Bodil Jönsson, författare och fysiker, och Bo Isenberg, sociolog, i detta samtal som är en del i Region Jönköpings läns satsning på projektet Hemslöjd Humaniora. Vill du så sök på Hemslöjd Humaniora på nätet så hittar man där fler poddar och filmer kring de här frågorna. Producent var Thomas Lundqvist och Lokat Media, och jag heter Lars Mogensen.